Hej på er där ute i sommar-Sverige. Här sitter jag och Jenny i min hängmatta under äppel- och päronträden och pratar såklart yoga. Absolut. Absolut. Och vi gled in på lite grann de här bilderna som många av oss har om hur en specifik asana eller yogaposition ska se ut. Och det är just det där, ska se ut. Vem har bestämt hur någonting ska se ut? Någon gång för länge sedan så skapades många av de här positionerna och då var de ämnade för unga pojkar i 10-12 års åldern i Indien. Jag själv är inte en ung pojke i 10-12 års åldern. Jag är snart 50. Och min kropp har liksom tjänat mig förvisso väldigt bra, men jag har också lite skador som jag dras med. Och dessutom är man ju olika från början. Ja, vi är inte stöpta i samma form. Så varför ska vi försöka krångla in oss i samma linjering eller någonting? Ja. Så vi tänkte i den här lilla sommarserien titta på några olika positioner. Yep. Ja, några av de vanligaste, som till exempel stolen. Krigarna. Krigarna, ja. Triangeln. Triangel, och vi tänkte också titta lite på vridningar. Precis. Så välkommen och häng med. Vi tänkte kolla på några av de klassiska yogapositionerna eller asanas. Och först ut är stolen. Vi brukar få lite olika instruktioner. Antingen så ska man ha fötterna ihop eller fötterna lite mer isär. Jag brukar föreslå att man har ungefär 2 knytnävars bredd mellan sina fötter. Och sen är det viktigt att tänka på att vi skickar sittbenen, alltså rumpan, bakåt. Och inte hamnar fram med våra knän. Det här är ganska vanligt och du kommer direkt känna om du skiftar vikten framåt att du belastar dina knän betydligt mer. Knäna är en sån här plats på kroppen som en del av oss har problem med. Så vi vill försöka hålla dem hela och stärka dem så mycket som vi kan. Så både sätet och knäna åker bakåt. De ska absolut inte vara längre fram än dina tår, utan snarare nästan över fotlederna. Dessutom ska vi hålla, tänka inåt och uppåt, nästan som att vi drejade en pelare. Så vi stöttar vår ryggrad och sen vecklar vi ut armarna framför oss och breddar mellan skulderbladen. Försiktigt med nacken här, blicken snett framför dig i marken så att du inte tittar upp och skapar spänningar i nacken. Så, vi provar tillsammans. Skicka sittbenen bakåt. Och veckla ut armarna framför dig. Stötta ryggen. Jobba aktivt här. Andas in. Andas ut. Pressa ner genom hälarna. Och kom upp fist of fire. Om du vill jobba lite mer dynamiskt. Andas in. Kom bak. Andas ut. Fists of fire, spänn sätet, pressa ner genom hälarna. En gång till, andas in, andas ut. Där har du din stol.